Nej, men det är ju lite spännande med röstsök, och det är väldigt många, vi får ganska mycket frågor kring det. Det som är lite speciellt där som gör att jag inte riktigt vet vad det tar vägen är ju att i USA och även i England så är andelen röstsökningar på mobilen väldigt hög. Google har släppt en siffra att var femte mobila googling i USA görs via rösten. Och det känns ju helt absurt i ett svenskt perspektiv. Tjena och välkomna till loungen allihopa. Och idag så har vi en intressant gäst som heter Mikael Wahlgren och är medgrundare till SEO-byrån Pineberry, som är en av Sveriges främsta SEO-byråer. Han är också en av grundarna och medverkanden i podcasten som heter Sökpodden. Och det här är egentligen tredje gången som jag intervjuar dig, Mikael. Mm. Välkommen. Tack, Thomas. Kul att vara här. Superkul att du är här. Första gången, då var det på ditt kontor. Som är beläget På Kungsgatan, ovanför Vetekatten. Just det, riktigt fräsch kontor. Mm. Tack. Så var jag där med en kollega och intervjuade dig, och vi körde en liten skriftlig variant där. Och sen så bjöd vi in dig till podden här för några veckor sedan. Och körde en och en halv timme. Ungefär så långt, ja. Men du tappade rösten. Var det som hände, eller? Ja, det var det. Berätta nu vad som egentligen hände. Vi gör så här. Du har ju en podcast. Ja. Vad är ditt bästa tips till de som vill starta en podcast? Se till att tekniken fungerar. Och att det spelas in, eller? Ja, absolut. Till mitt försvar så spelades det in i 18 minuter av totalt en och en halv timme. Sen så försvann resten av podden. Mm. Så var du så snäll att du ville ställa upp igen. Mm, kul att du är här. Tack. Och hur gör man då när man kör liksom en podcast igen? Vi har ju suttit och pratat en och en halv timme. Var det slöseri på tid, eller liksom hade vi kul ändå? Jag försökte på vägen hit att fundera på vad vi pratade om. Frågan kommer inte riktigt ihåg, så att det känns som att det... Nej. Det börjar från ett vitt papper ändå. Det kändes väldigt bra förra gången, så jag tror vi får svårt att toppa den här gången. Men det är ju ingen annan som riktigt kan jämföra. Men jag tror det kommer bli riktigt bra. Vi kom aldrig riktigt in på... Jag kommer ihåg att vi började prata lite grann om fotboll. Nu är det ju VM-säsonger och sådär snart. Och du är fotbollsintresserad. Absolut. Det har du nämnt några gånger i din egen podd, som för övrigt är sjukt bra. Sökpodden, vad handlar den om? Ja, den handlar ju om det vi sysslar med på Pineberry, alltså sökmotoroptimering, Google AdWords och Facebook-annonsering. Väldigt nördig podd, väldigt nischad, men ändå relativt många som lyssnar på den, som har hittat dit. Har ni några officiella siffror? Ja, det är väl en drygt 3 500 som lyssnar varje månad. Så att det är per avsnitt då? Det blir det ju förlängning, kan man säga. Alltså, problemet med att mäta poddar per avsnitt är att siffran blir aldrig klar, för att du får ju så mycket efterlyssningar. Så för att liksom få en siffra att jämföra mot som är beständig, så jämför vi ju per månad. Men då är ju inte alla lyssningar på det senaste avsnittet. Majoriteten är, men inte alla. Utan en del är på gamla ju. Men då ligger vi på 3 500 i månaden. Och det är ju mycket mer än vi trodde från början. För att det, som sagt, det är en extremt nischad podd. Vi har medvetet gjort den väldigt nördig. Liksom förklaringar, begrepp eller någonting. Utan vi förutsätter att man kan ganska mycket när man lyssnar. Så att det är väldigt kul att det har fungerat. Och det är, jag brukar säga att det är bland, om inte det roligaste, så bland det absolut roligaste jag gör i mitt jobb. Att få förmånen att göra den podd. Och det märks, det går igenom. Jag lyssnar ju på den själv, och jag är väl inte huvudmålgruppen så. Mm. Men jag börjar intressera mig för SEO och sök allmänt. Mm. Och ni jobbar ju väldigt mycket med Facebook också. Ja. Facebook-annonsering mest. Mm. Och den är både underhållande och, som du säger, väldigt nördig. Så ibland får man sätta sig och googla lite medan man lyssnar. Men det är kul att du säger att den är underhållande, för det har inte varit någon ambition från början. Men det är kul att du tycker det. Ja, men du måste väl vara medveten om att ni är lite halvroliga sådär. Ja, alltså inte så medvetet, men det är möjligt att vi blir det. Då kanske man garvar åt er istället. Ja, precis. Nej, men du är nog ett bra exempel på den målgruppen som vi kanske inte trodde vi skulle få. För vi riktar oss mest till de här verkligen nördiga inbitna, och sen har det visat sig att det är ganska många, så jag kallar, runt omkring den målgruppen som är intresserade, men kanske inte sådär sjukligt intresserade som kärnmålgruppen, som också lyssnar. Och det är jättekul. Nej, lyssna på den om ni har möjlighet. Och sen så är du ju som sagt medgrundare till en av Sveriges främsta SEO-byråer. Mm. Som heter då Pineberry.
Och bara namnet där, kan du fördjupa dig i det? Ja, alltså precis. Vi startade, jag och Stefan som startade Pineberry, vi gjorde det för drygt 10 år sedan. Och då, precis som många säkert gör när de startar bolag, så har de, man tycker det är viktigt att hitta ett bra namn, men det är väldigt, väldigt, väldigt svårt. Jag vet inte när du skulle döpa till exempel den här podden eller någonting, att det var, hur mycket tid la du på att hitta rätt namn? Det tog ett tag, och jag har faktiskt en vän som faktiskt håller på och startar upp en, inte SEO-byrå men liknande, och han har suttit i 1,5 månad och inte kommit igång på grund av namnet. Ja, det är jättesvårt, att vi hade massa olika namn som jag knappt vågar säga längre, som uppe på tapeten, som det inte blev av olika anledningar. Men sen fick vi en tanke att vi hade sett att det var andra företag som hade lyckats och blivit ganska stora genom att kalla sig frukter och bär. Och tänk då Apple till exempel, eller då fanns det även ett företag som var ganska stort som heter BlackBerry. Jag vet knappt om de finns kvar längre. De gör ju mobiltelefoner. Och det fanns ju mobiloperatören Orange. Det fanns det ganska många exempel på att använda det. Och så vi tänkte att vi skulle kanske göra något liknande. Men problemet var att i princip alla bär och frukter är upptagna. Så vi hittade på en egen frukt eller ett eget bär. Vi kombinerade pineapple och strawberry till pineberry. Och sen det som gör historien kanske lite extra speciell är att för 5 år sedan ungefär så var det ett holländskt bolag som tog fram ett pineberry. För innan dess hade det inte funnits ett bär. Vi bara hittade på det. Det var därför vi kunde kalla oss det och därför vi fick domännamnen och så. Men då tog de fram ett bär. Som, det finns nu mer ett bär som heter pineberry. Det är som en, man kan säga, en omvänd jordgubbe. Den är vit med röda prickar. Väldigt god, smakar faktiskt lite ananas också. Jag var ute och vattnade mina pineberryplantor i vår sommarstuga igår, så att jag hoppas att det blir en bra skörd i sommar. Men vi kom innan bäret. Den är ganska cool faktiskt. Ja, och jag vet, om man inte riktigt tror på det här så kan man googla fram det. Det kan vara en bra grej faktiskt som jag gillar med Wikipedia. Att där finns, inte på nuvarande Wikipedia den sidan om Pineberry. Men om man går tillbaka på massa versioner, för det går ju att hitta vad som har stått sen gång i tiden. Så står det att eventuellt det här bäret var ett prank av oss. Alltså, det var många som spekulerar i det. Vilket det inte, det var det inte. Nej. Det var det inte, utan... Jäkligt bra PR-trick. Nej, de trodde att det var för bäret lanserades dagen innan den 1 april. Så var brittiska tidningar som trodde att det var aprilskämt från vår sida. Och ringde faktiskt oss och frågade och sådär. Vi fattade ingenting. Men, och det här går då att se på den här, om du går tillbaka ett antal år på Wikipedia och kollar vad det står. Men står det där att ni kom på namnet innan bäret kom? Nej, för att... Det borde ju ni skriva in. Där var ju nog folk som har kallat saker Pineberry innan, alltså bara för att hitta på saker. Vi till exempel, jag vet inte var, vi köpte ju .com-domänen från Japan. Jag vet inte varför han hade registrerat den. Men det fanns i alla fall inget bär. Men det är möjligt att det fanns andra saker som var kallade för Pineberry. Ja, det var en intressant historia. Och kan du berätta lite grann om dig själv då? Hur ser din historia ut? Min historia, som ni många säkerligen hör här, börjar söderifrån. Jag kommer från Skåne, från Malmö. Och hade väl egentligen inga planer till att dra mig uppåt i landet, men kom in på en skola här uppe i Stockholm efter gymnasiet och sen flyttade jag hit. Skulle bli jobba inom finansbranschen var min tanke, vad det jag utbildade mig för, och tog ett jobb på ett ställe som heter Avanza, som säkert många känner till, en väldigt bra bank måste jag säga själv. Men det var lite miss från min sida, för när jag tog det här jobbet så trodde jag att det var ett finansjobb. Det här var 1999 som jag tog jobbet hos dem efter jag var klar med plugget. Men det var ju inte så mycket finans, utan det var mycket mer internet. Det var ju fokus på att de gjorde det här. Det revolutionerande för dem var att de gjorde det på internet. Så det var mer av ett internetjobb, och sen dess har jag jobbat med internet och framförallt då marknadsföring på internet. Så att det var ett litet misstag, men jag är glad för att jag gjorde det så här efterhand. Och det var så du kom in i den branschen som du jobbar med nu? Ja, det kan man säga. Sen jobbar jag på lite andra jobb där jag också jobbar ännu mer närmare med SEO och annan form av internets marknadsföring. Sen för då drygt 10,5 år sedan så startade vi Pineberry. Förra gången vi spelade in, då tyckte jag att ni var relativt tidiga ute att starta en renodlad SEO-byrå. Du var inte riktigt med mig där, men lite grann. Alltså, det beror ju lite på. Liksom, det har startats jättemånga byråer efter oss. Det är ingen tvekan om det, men det fanns ju byråer då och hade ju säkert funnits i en 5 år i alla fall, kanske till och med lite längre vissa. Alla av de som fanns är inte kvar. Några är kvar. Visst, om man jämför alla byråer som finns på marknaden idag, så kanske vi är
bland de tidigare, men vi är ju långt ifrån tidigast liksom. Men nu känns det som att i alla fall att det är vedertaget att man ska, måste jobba med SEO för att liksom vara seriös i sin marknadsföring, men då på den tiden var det ju inte riktigt så väl. Nej, men man kan väl säga att digital marknadsföring har ju för 10 år sedan var det kanske någonting man gjorde som en krydda i sin marknadsstrategi, men nu är det snarare grunden och så kryddar man med kanske traditionell marknadsföring istället. Och det är inte så konstigt för att vårt beteende har ju ändrats. Vi läser inte tidningar på samma sätt, alltså papperstidningar, vi tittar inte på TV på samma sätt, utan när vi ska göra saker så utgår vi väldigt mycket från Google eller från Facebook. Företag är ju, de är inte dumma, de ser ju var de får mest valuta för sina marknadspengar, och just nu är det ju i många fall till exempel på Google eller på Facebook. Och ni jobbar ju med SEO, alltså sökordsoptimering, främst Google då. Hur många procent är Google eller hur många procent? Alltså i Sverige så är det väl ungefär 95%. Det finns ingen officiell siffra på det, men ungefär någonting. Resten är ju Bing. På andra marknader kan det ju se annorlunda ut. Det finns ju marknader där Google inte är störst, som säg i Ryssland där Yandex är lite större, och även i Kina där Google har valt ju lämna det efter för ett antal år sedan. Och även i USA som, där man kan tro att Google är stora, och det är de, men där har de ju väl kanske en marknadsandel på en så 66-67%. Så där är liksom där är både Bing och Yahoo relativt sett stora. Medans man kan säga i Västeuropa så på de flesta marknader i Västeuropa så är ju Google ungefär lika dominanta som i Sverige. Mm. Och sen jobbar ni också med Facebook-annonsering. Ja. Och hur ser den marknaden ut? Växer den fortfarande, eller? Ja, det är väl bara att titta på Facebooks intäkter. Och det är likadant med Google, för vi jobbar ju som sagt med SEO och även med annonsering på Google, så AdWords. Och det är ju, Google tjänar 95% av deras intäkter kommer från deras annonsverksamhet. Och det är bara att se hur mycket Google växer och Facebook växer, så att den marknaden växer enormt ju. Jag var och föreläste på en skola för kommunikatörer, och så frågade jag hur många av er har klickat på en Google ad någonsin. Mm. Ingen räckte upp handen, och jag känner inte heller att jag har gjort det. Men jag hörde det någonstans i eran podd säga, alla har en känsla av att de aldrig har klickat på något sånt, men ändå så tjänar ju Google pengar. Så bevisligen så gör vi ju det. Nej, men jag, har vi inte någon koll på hur vi agerar? Nej, och det finns många saker som gör att det blir det här att man inte svarar så. För jag föreläser också en hel del, och jag brukar också ställa exakt samma fråga och får i princip aldrig någon som räcker upp handen. Och det finns flera skäl till det. Ett är att man, och då kanske svenskar generellt, är lite rädda för att räcka upp handen. Så det kan man ju spela lite på när man föreläser, att man kan ställa saker som man vet att folk inte kommer räcka upp handen för att de inte riktigt, det är inte riktigt bekvämt. Det är en faktor. Den andra faktorn är att man tycker det är lite fult med att klicka på annonser. I gemene man då, att det är inte riktigt lika värdigt som klicka på ett organiskt sökresultat, så jag vill inte riktigt förknippa mig med att jag gör det. Och, alltså, för att det skulle vara liksom lite sämre på något sätt. Och sen är den sista faktorn, som kanske är den största faktorn, är att folk idag, många, inte riktigt ser skillnad på vad som är annons och vad som är det organiska sökresultatet på Google. För om man jämför med hur annonserna ser ut idag jämfört med för 10 år sedan, så är de ju idag är det väldigt svårt att se skillnad. Jag förstår att man inte ser skillnad, för det är inte jättetydligt vad som är annons och vad som inte är annons. Och där finns en hyfsat färsk brittisk undersökning som visar att 55% av de som googlar inte ser skillnad. Så att man kanske upplever att man inte klickar, men man klickar ändå. Jag brukar komma som motargument med att Google tjänar väl, vad var det, 800 miljarder eller vad det var förra året. Och som jag berättade precis, 95% av dem kommer från deras annonsbusiness. Så det är klart att vi klickar, för det är ju när vi klickar som de får pengar. Men kan det vara så att vi klickar mindre i Sverige än andra länder? Det tror jag inte. För att vi skulle vara lite bättre. Ja, men vi är lite före alla andra. Nej, det tror jag inte. Jag får så här lite fortfarande så altavista känsla av Google Ads. Så jag tror aldrig jag har klickat på en sån. I kanske testsyfte så där, men alltså vi ser på våra kunder ju, som vi jobbar med AdWords. Alltså hur mycket folk klickar på deras annonser. Det är ju svenskar som klickar. Vi ser ju också hur mycket det genererar till dem. För annars skulle de ju inte lägga pengar på det här ju. Så att det är liksom, det är ju, det är en myt att vi inte klickar. Och vilka branscher jobbar ni främst med då? Jag skulle inte säga att de flesta. Såklart vi har mycket fler e-handlare än kanske andra typer av företag. För att e-handlare har ju kanske än mer att tjäna. Eller jag ska egentligen inte säga att de har mer att tjäna. Det är kanske naturligare för dem snarare. För att de måste verkligen synas. Därför att när du ska köpa en produkt så är det ju oftast på Google du börjar.
Så för dem finns det kanske inget alternativ. Och det är många e-handlare som har börjat, alltså hela businessen som bygger på att man syns på Google. Det är liksom livsordran i businessen. Men vi jobbar ju också väldigt mycket med business to business-företag och andra tjänsteföretag och smått och stort. Liksom det är väldigt brett för att vi googlar i princip för allting vi ska göra. Det betyder också att det funkar för alla branscher. Om man är då ett litet företag eller om man är en anställd på ett företag som kanske inte riktigt prioriterar det här men man vill sätta igång någonstans själv. Hur kommer man igång? Om man inte kan så jättemycket om sökordsoptimering, vart börjar man någonstans? Ja, det finns ju lite... Alltså för att lyckas, alltså man kan absolut, man behöver inte vända sig till en byrå som Pineberry eller någon annan byrå. Man kan absolut göra det här själv. Jag brukar säga att det krävs två saker då. Det krävs intresse och det krävs tid. Och har man det så tycker jag absolut att man ska försöka själv. Ett bra sätt är ju såklart då, att googla sig fram till. Det beror på vad du ska lära dig för någonting. När det gäller AdWords så har ju Google ganska mycket bra guider själva. Medan SEO så, de vill ju kanske inte att man ska jobba så mycket med SEO för de vill hellre att man ska annonsera. Så där är det kanske andra som vi till exempel eller andra som kan bjuda på gratis tips. Och sen finns det ju en bok som är skriven av dig. Ja, som det kan man också läsa. Heter Guldläge på nätet. Ja. Har du tips på en annan bok som man kan köpa ja, läsa också? Ja, Guldläge på nätet, den handlar ju om SEO och så den är bra om man vill lära sig det. Vill man lära sig AdWords så tycker jag att man ska läsa Bygg en pengamaskin som jag har skrivit med Mikael Berman som handlar om AdWords. Och den första Guldläge på nätet, den har jag själv läst. Jag fick den av dig och jag fick även den andra, men den har jag inte tagit mig igenom ännu. Och den är riktigt bra för den är väldigt här och nu och hands on och det är bra tips. Och det är konkreta exempel istället för mycket teori. Och hur tänkte ni när ni skrev den? Ja, kul att du gillar den. Ja, men vi tänkte lite, jag har lite från när jag pluggade så har jag lite sådär fortfarande lite men av att läsa de här tjocka amerikanska textboken som är liksom som om man får den i huvudet så dör man. Alltså de är 800 sidor och kostar en förmögenhet att köpa. Och, man läste kanske två sidor innan tentan i bästa fall i boken. Något i den stilen. Kanske överdriva lite, men vi vill göra en motsats till det. Så vi har gjort en bok som är på en drygt 100 sidor och det har också gjort att vi kanske behöver prioritera bort vissa saker för att det här ska vara en nybörjarbok då. Så att vissa saker som kanske man skulle kunna ha med sig, men det här får inte plats för att vi vill att det är så viktigt att den är lättläst, att man tar sig igenom den. Och vår tanke är att man ska kunna läsa den på en kväll. Sen är det inte så att man sitter en kväll och gör det, men det ska inte ta mer än 3 timmar att läsa den. Och man ska lite kunna använda den som också som en uppslagsbok, att man går in och läser om just det avsnittet man är intresserad av. Man tjänar ju inga pengar på sina böcker. Så vårt huvudsakliga mål med boken är att folk verkligen ska läsa den. Så det har varit liksom vår grej att det är när jag frågar liksom de som har köpt den eller boken, så det är viktigt för mig att de känner att de har läst boken. Så för er som funderar på att liksom sätta igång själva och så är det här en bok som är jäkligt bra. Och sen är ju podden också väldigt bra, men då kanske man får börja från avsnitt 1 då för att ta sig igenom hela. Ja, och sen kan det vara kanske bara ha läst boken innan eller någonting annat så att du har någon form av grund. För att om man inte har någon som helst aning om ämnet så kan ju podden kanske vara upplevas som lite avancerad. Är det bra? Och där ni pratar om allt ifrån Facebook, Google Analytica eller vad säger jag? Vad fan heter det? Cambridge Analytica-skandalen till hur man bäst länkar in till sin sajt. Ja. Så det är högt och lågt. Ja, vi har ju 3 ämnen varje gång så, och vi spelar in avsnitt 40 nu nästa vecka. Så att det var det för 3 ämnen senast? De tre, nu sätter de mig nästan lite på botten. Jag kommer inte riktigt ihåg vad vi hade för ämnen senast. Det borde jag verkligen göra. Jag får se om jag kommer på något. Jag vet vilka vi har nästa vecka. Ja, vilka är det då? Ja, vi ska prata om SEO på Amazon. För man snackar ju att Amazon kommer till Sverige. Hur gör man då? Ser man till att man syns i deras sök? Sen ska vi prata om schemaläggning på AdWords. Hur man kan styra när annonserna visas. Tidpunkt. Och så sist men inte minst ska vi prata om automatisering på Facebook. Okej. Okay. Ja, just det också. Nu kommer jag på också vad vi hade för ämnen förra gången. Då pratade vi om rankingdata för SEO, alltså hur man mäter och hur man rankar på Google. Som är ett ganska, kan tycka som ett tunt ämne, men det finns ganska mycket djup i det. Det är någonting som Google inte gillar att man egentligen håller på med. Och sen pratade vi om rubriker. Hur viktiga de är för att synas på Google. Hur man ska tänka kring rubriker. Och sen avslutade vi med att jämföra Facebook och Instagram-annonsering. Okej. Okay. Den sista. Vill du utveckla lite? För jag tror det var ungefär så drygt 2 år sedan så lanserades ju annonsering på Instagram i Sverige. Och vi var väl
lite skeptiska till det. För vi jobbar väldigt mycket om att annonseringen ska ge konkreta resultat. Är man ena ska det sälja. Och då var vi så här, kommer Instagram verkligen funka för det här? Och så nu tänkte vi nu två år senare, tänkte vi jämföra dem. Hur tycker vi nu? Och vi är väl positivt överraskade av Instagram. Det är inte så att det är kanske exakt lika kraftfullt som Facebook. Mycket av den anledningen att Instagram är inte byggt på samma sätt för att man ska kunna klicka ut. Men de börjar ju mer och mer lägga in det, framförallt i annonsformaten, liksom, att man kan klicka ut. Men när ni liksom analyserar och tänker på det, tänker ni endast bara hur mycket klick och så? Ni tittar inte alls överhuvudtaget på branding? Nej, men det måste man ju på Instagram också tänka lite branding. Men de flesta av våra kunder vill ju också se något konkret resultat av det. De kan inte ställa lika höga krav på Instagram som Facebook, men man vill ju helst se att det ger någonting också. Och vi har ju kunder som där Instagram-annonseringar är väldigt lönsam, liksom, där det funkar väldigt, väldigt bra. Så att det beror också lite på vilken målgrupp du vänder dig till, liksom. Där Instagram kan funka väldigt, ja, väldigt bra. Men om vi går tillbaka till SEO då. För ett företag som vill veta liksom hur, vad är de viktiga grejerna att börja med? Liksom, vad är grunden man bör tänka på för alltså, att överhuvudtaget kunna ta sig vidare? Alltså grunden för alla de här tre sakerna vi jobbar med, som också gäller för SEO, är ju att ta reda på vilket mål man har med sin synlighet. För att om du inte har målet så kan du inte sen heller optimera. För det som är stora fördelen med att jobba med Google och Facebook är att det är så mätbart och du kan liksom se hur det går och du kan också justera utifrån hur det går att optimera. Men det går ju bara om du har ett mål. Och det är förvånande så att många som kan inte sätta ett tydligt mätbart mål med sin synlighet, för att det är många som har hört och förstått att ja, man måste synas på Google och Facebook. Vi börjar marknadsföra oss där utan att bestämt, okej, men vad ska det leda till? Och ju mer mätbart, och det är det där som vi pratade om precis, att branding, det är väl, branding är väl bra, men det är inte så jättemätbart. Så att man vill ju helst ha någonting lite mer mätbart. Och du brukar ofta prata om, när jag hör dig, om det är tre olika saker som är viktiga att tänka på i just sökordsoptimeringsarbetet. Mm. Vilka är de? Jag minns inte dem riktigt. Ja, men de tre grejerna man ska tänka på efter man har bestämt sitt mål är, det första är ju att fundera kring vilka sökord man ska synas på. För det finns ju ingen poäng med att synas på Google på saker som inte leder till sitt mål. Utan man måste hitta de här sökorden som är relevanta och som man tror, ja, när någon googlar på det här så är de ute efter det jag erbjuder och då kan jag uppfylla mitt mål. Att till exempel sälja något, eller att det ska, man ska få in en kund, eller vad det nu man vill. Och det är ganska svårt att hitta de här sökorden. Så det är ju någonting man får lägga ganska mycket tid och energi på. Och du kommer inte hitta rätt direkt heller. Utan vissa sökord kanske blir bra och vissa blir fel, liksom. Så det är liksom första steget, att hitta dem. För sen när du har dina sökord så gäller det att bygga sidor på din sajt som handlar om de här sökorden. För det är först då Google tycker det är relevant för det här. Du måste ju ha en sida om det här ämnet för att de ska kunna synas. Google visar inte vad som helst. Och det är ju en halvvetenskap i sig hur man ska bygga upp sin sida för det. Men det handlar ju liksom om att titlar, rubriker och brödtext och bilder och sådär är gjorda på ett sätt så att Google förstår att den här sidan handlar om det här ämnet och är relevant för de här sökningarna. Men sen finns det ju många då där ute som kanske har gjort en sida för ett visst sökord eller ett visst ämne. Och då har ju Google massa olika faktorer som de väljer att sortera utifrån. För det är ju bara ett sökresultat som kommer överst. Och vilken kommer då överst? Och den kanske viktigaste faktorn då som de tar på är det som kallas länkar. Och länkar är ju andra sajter som länkar till dig. Det här är som vanliga gamla traditionella textlänkar. Som jag brukar se det som röster i Googles värld. Att när du länkar till någon så röstar du på dem och säger att de här är bra. Och har du då många länkar från sajter som i sin tur kanske har många länkar till sig, så kommer Google liksom uppvärdera dig och ge dig trovärdighet. Och då har du liksom ökat dina chanser att synas på de här sökorden vid de här sökningarna. Hela, vad kallar man det, länkstrategin? Ja. Bara det är ju ett heltidsjobb i sig. Väl? Alltså det beror lite på liksom hur stort företag man är liksom. För tittar du på gamla företag som har funnits länge, så kanske deras behov av att få nya länkar, de har så mycket länkar så de kanske klarar sig. Det är snarare att de har slarvat bort många av sina länkar. Man kan återvinna vissa av dem som är bortslarvade. Men för ett helt nytt företag så kan det vara svårt att få de här länkarna. Ungefär som alltid är lite svårt när du startar ett företag att komma ut med all form av marknadsföring när det är okänd. Så i början så måste man kanske vara lite extra, lägga mer tid på det här. Men sen är det också ett ganska, SEO är ganska långsiktigt, så man behöver inte då känna någon panik över att man inte får
jättemånga länkar jättesnabbt, utan det handlar om att bygga upp det här över tid, liksom, att man ser till i de lägen där det finns möjlighet att få en länk att man får den, liksom. Till exempel, jag brukar säga att någonting som passar alla att fundera kring är ju att man tänker på sina partners, leverantörer och kanske kunder, att för dem kan det vara ganska naturligt att länka till en, för de kanske redan beskriver en på något sätt. Och då kanske man kan se till att man får länkar. På så sätt bör man bygga upp länkarna till sin sajt. Men sen finns det ju lika många sätt att, det finns ju hur många sätt som att få länkar på. Vilka andra sätt man ska använda sig av beror lite på vad man är för typ av företag och vilka möjligheter som finns. Och det ledde mig till en intressant grej du sa någon gång också. Jag kommer inte ihåg vilket sammanhang det var. Men det var riktigt intressant, för att det finns ju väldigt många sökordsoptimerade där, små konsulter till stora byråer som er, och det finns ju olika taktiker att ta till. Få länkar från olika ställen som kanske inte är helt okej enligt Google. Strukturera upp sidan på ett sätt som vissa skulle kalla för fusk. Men du sa någonting att det finns ingenting som egentligen är inte okej. Det handlar om hur mycket risk man är villig att ta, för allt som är inom lagarnas regler liksom. Ja, men alltså, det ni har sagt, jag tror jag du kanske tänker på att det är många som likställer Googles riktlinjer vid någon form av lag, och att man inte ska bryta mot den för att bryta mot lagen. Men så är det ju inte, utan det är Googles riktlinjer. Och bryter man mot dem så kan man ju, finns det ju en risk då att man kanske får en försämrad ranking för att Google inte gillar det. Så det handlar då, som du säger, att hantera risk. För att jag skulle säga, jobbar man med SEO under lång tid, så kommer du på ett eller annat sätt bryta mot deras riktlinjer. För dessutom ändrar de sig hela tiden, så det är ju svårt, kan vara svårt att hänga med. Eller även om du inte bryter mot dem, så är du nära att bryta mot dem. Alltså det, liksom, det är inte, jag tycker inte att man ska bryta mot dem hur som helst, men, och man ska verkligen vara medveten om dem, men man ska inte se dem som någon form av lag. För att ta länkar till exempel, Google vill ju inte att du, Google vill att alla länkar ska komma 100% naturligt. Så om du ber en kompis länka till dig, så tycker Google egentligen inte att du ska göra det. Men så kan man fundera på, okej, hur ska Google få reda på att jag bett min kompis, liksom. Så man kan ju tänka sig också, vad är risken med det? Där är ju risken ganska liten, så då kanske jag hade gjort ändå. Ja. Men får du 100 länkar helt plötsligt, då blir det en stor skillnad. Då kanske de tittar på, och kanske de flaggas och de säger att det här ser inte riktigt normalt ut, och nu får vi titta på det här. Och då kanske de tycker att det verkar konstigt. Men det är klart att man kan naturligt få 100 länkar snabbt också om man gör stor produktlansering eller någonting. Så att, jag tycker absolut att man ska vara medveten om de riktlinjer som Google ställer, men man ska inte betrakta dem som Sveriges lag. Nej, det är bra. De här tre olika sakerna som då är viktiga då, målsättningen, strukturen på sidan och alltså både sajten och den specifika sidan och sen länkningarna. Man är ju riktigt aldrig klar med någon av delarna egentligen. Hur mycket tid ska man liksom lägga på det? Hur ska man värdera det? Hur gör ni när ni tittar på ett företag, när ni tar ett uppdrag och sen så tänker ni? Det är ju alltid så svårt, för liksom, vi vill ju på något sätt att man ska lägga mycket tid på det, men sen vet vi också att kunderna, våra kunder har ju annat att fokusera på också, va? Så det försöker hela prioritera och ta de sakerna som vi tror ger mest, och det är väldigt olika från sajt till sajt vad möjligheterna finns. Är du en e-handlare så har du oftast en viss typ av möjlighet, medan är du en advokat så är dina möjligheter lite annorlunda, så man får se liksom vad man får mest liksom valuta för insatsen. Vilka branscher är det svårast att ranka på idag, tror du? Nej, men det är ju oftast de branscher där man varje klick är värt mest, kan man säga. Ta finansbranschen, lånebranschen, att få in en ny lånekund är värt ganska mycket för en bank, så då är det är ganska tufft i lånebranschen. Även inom casino och gambling, där varje kund är värt mycket, är det också ganska dyrt. Och sen finns det också det är lite olika från bransch till bransch. I USA så är det också lite så speciellt, för där är där finns sådana här liksom class action suits, alltså att om olika typer av hemska sjukdomar som kanske har hänt på olika företag eller på olika ställen, att advokater samlar ihop till att stämma sådana bolag. Och varje sån stämning är väldigt, väldigt mycket pengar. Då är också folk beredda att satsa väldigt mycket på synas där. Så det handlar rent krasst om hur mycket det är värt att synas på en sökning. Som ofta styr konkurrensen. Men det är inte bara det. För det finns ju liksom vissa, jag skulle säga så att, bara för att ta ett exempel.
Jag, utan att vara någon expert på say, jurist- eller advokatbranschen, så tror jag att en kund är värd ganska mycket där. Men där kan ändå inte konkurrensen är mördande. På grund av att där finns ju också inträdesbarriärer. Det är inte, man kan inte bara starta en advokatbyrå. Nej, alltså man kan inte bara starta en liksom. Medans ta i kasinosegmentet, där det kanske är lättare för folk att konkurrera. Där finns också tydliga som kallas affiliate-verksamhet. Så då finns det fler som kan konkurrera om sökningarna. Det betyder att i vissa branscher så ser förutsättningen lite annorlunda ut. Advokatbyråer, Pineberry är platsen för er då? Nej, men det är ju sån, kanske en traditionell bransch som har ju, jag skulle säga att de har ganska mycket att tjäna av, för att i de fall man är ute efter, man behöver en jurist eller en advokat av olika anledningar, så ja, vad gör man? Jo, man googlar. Absolut. Och då får man in en kund där, så jag kan tänka mig att de jurister vi har jobbat med över åren, de har vi ju varit hyfsat trogna liksom, om de har levererat ett bra jobb. Så man har en ganska långsiktig relation med en sån kund också. Det är inte så att man köper en produkt och sen köper man aldrig mer där, utan ofta spelar det liksom en långsiktig bra kund. Och då är det ju värt mer också. På tal om då jurister och så, hur har GDPR påverkat både ert arbete och era kunders då främst, som kanske är intressant för lyssnarna? Alltså det är så svårt att säga. För det första är jag inte jurist, jag kan inte bedöma GDPR överhuvudtaget. Men har ni lagt mycket tid på det, eller? Ja. Eller har det liksom försvårat marknadsföring allmänt? Jag kan inte riktigt svara på det nu, för det är nog ingen som vet hur det landar. Alltså om man tittar på de här worst case scenarierna som finns, då kommer det kanske försvåra. Framförallt mätning och sådär. Men det är ingen riktigt som vet var det landar. Och jag skulle säga att om man tittar på de stora, jag har mest tittat på lite större svenska sajter, vilken väg de har tagit än så länge. Och då tycker jag den vägen de har tagit, då försvårar inte och försämrar inte möjligheterna till att marknadsföra sig på ett bra sätt. Men sen huruvida det rimmar med lagstiftningen, det återstår att se. För att det enda tydliga jag tycker jag har fått fram inför GDPR är att ingen vet exakt hur det kommer fungera. Och så är det väl kanske ganska naturligt med ny lag. Liksom, att ingen vet riktigt hur det kommer fungera, exakt var gränserna kommer dras. Så att jag upplever att, och det är väl många som har sagt, att det har lagts väldigt, väldigt mycket tid på det här, och frågan är vilket värde det har skapat. Jag vet inte riktigt. Jag var på ett möte med en av världens största koncerner, fast deras svenska kontor här, och satt med försäljning och marknadsdirektören, och han frågade mig: du, Timas, hur har du gjort nu med dina kontaktuppgifter och GDPR, hur jobbar du med det? Ja. Så på Sales Lounge liksom, ni startade bolaget här. Då sa han: ja, exakt. Jag bara, inte så mycket. Jag har inte jättemycket problem med kontaktuppgifter just nu i alla fall. Nej. Hur har du jobbat med det? Nej, det är därför jag frågar dig. Ja. Så det här stora bolaget liksom själv vet inte riktigt vart de ska ta vägen. Och det förbluffade mig att de inte har funderat på det överhuvudtaget. Nej, men jag skulle vilja säga att grunden i GDPR är väl vettig och bra. Alltså att det värnar om integritet. Men det här kan vara alltid så, men det var att jag inte har koll på det. Men jag tycker det är lite problematiskt då att man ålägger alla europeiska bolag att göra relativt sett mycket jobb på någonting som man inte riktigt vet hur man ska göra det. Alltså det var mycket bättre om man hade tydligt vad som ska göras. Ja, då hade, alltså, för nu har det ju lagts väldigt mycket, jag tror det var, många har varit väldigt nervösa kring det. Jag känner att jag har släppt lite när datumet har passerat. Ja. Så att nu, det är egentligen nu man borde vara nervös, för nu gäller lagen, men nu känns det som att folk är ganska soft med det. Lite som Y2K där. Ja, exakt. Men vi får se vart det landar då. Ja. På tal om man inte riktigt vet vart det är på väg och sådär. Vi pratade lite grann om ljud och intåget med Amazon, är ju intressant bara där med Alexa och deras produkter. Vart ser du det gå någonstans? Nu har vi pratat om det här en gång, men jag kommer knappt själv ihåg vad vi pratade om. Det är ju lite spännande med röstsök, och det är väldigt många, vi får ganska mycket frågor kring det. Och det som är lite speciellt där som gör att jag inte riktigt vet vad det tar vägen är ju att i USA och även i England så är andelen röstsökning på mobilen väldigt hög. Google har släppt en siffra att var femte mobila googling i USA görs via rösten. Och det känns ju helt absurt i ett svenskt perspektiv. Googlar du? Nej. Med rösten? Nej. Nej, har du gjort det någon gång? Jag testade en gång och blev knasig. Ja, och så säger jag att det är inte 20% av dina googlingar i alla fall. Nej. Och de flesta jag känner gör inte det heller. Jag känner knappt någon som gör det just i någon större utsträckning. Så det beteendet har inte kommit hit ännu. Så det är ju den första frågan. Kommer det beteendet komma till Sverige eller inte? Ja, det kan det mycket möjligtvis göra. Men, och om det har då att göra med att
att röstsöken är ganska okej på engelska men dålig på svenska. Jag tror inte det är hela sanningen, men det är kanske en del av sanningen. Så det är lite svårt att veta när det kommer till Sverige, och rent krasst kan det vara så att det inte blir så stort i Sverige också. Men för mig, det känns nästan, det skulle vara konstigt om det inte tog över. Just nu är jag ju irriterad varje gång jag ska sätta mig och skriva någonting. Varför kan inte jag göra det här med rösten? Men det funkar ju liksom inte ännu. Nej. Men går det inte att jämföras eller jämställas med AltaVista, kvaliteten på det, och Google liksom? Alltså, kanske man skulle kunna göra, men jag tycker att man kan se många exempel på saker som blir stora på andra ställen som inte blir stora i Sverige av olika anledningar. Men jag säger inte att det inte kommer till Sverige. Det är mycket möjligt att det blir stort i Sverige. Och vad som händer då får man ju se, men vissa saker man kan vara ganska säker på, att röstsökning görs ju primärt för icke-kommersiella sökningar. Visst görs det röstgooglingar för kommersiella sökningar också, men liksom det är inte merparten, utan merparten är så enkla googlingar där finns ett enkelt svar. För att om du ska köpa någonting så kanske inte, där finns ju exempel på Alexa, om man ska beställa hem toalettpapper, sådana enkla varor, då kanske det funkar. Men ska du köpa något mer komplext så gör du kanske inte det via rösten. Så att, och är det så då att vissa informationsgooglingar flyttar till rösten, då kommer det inte påverka jättemycket hur vi gör till exempel. För det är inte de primärt vi är ute efter, utan vi är ute efter de mer kommersiella googlingarna. Om vi blev för nördiga så är Alexa då Amazons liksom röststyrnings fysiska app. Ja. Den finns inte i Sverige, va? Jag vet faktiskt inte. Jag har läst att jag har ju den som heter Google Home istället. Den har jag läst ska släppas eller har släppts i Sverige nu. Jag fick köpa min utomlands för ett halvår. Du hade provat den. Vad hände? Ja, men det gick inte så bra. Och jag använde den mest till att egentligen sätta på och av Spotify med rösten. Och jag lyckades inte säga lalle på ett sätt så den förstod det. Så att jag stängde av den efter ett tag, för den började prata också mitt i natten. Så att, jag ska ta ut den till sommarstugan i sommar, så ska den få ett nytt försök. Jag har bestämt att jag ska testa den igen. Jag ska inte klaga, det kan lika mycket vara det mig det är fel på. Jag vet inte. Kan det vara skånskan kanske? Ja, men jag pratar på engelska, så kan ju vara skånska. Men har jag tror du en inte liten skånsk brytning då på engelska? Nej, jag tror inte det har med skånska. Det kan ha med mig att göra, men jag tror det kan också snarare ha att göra med att när den inte är helt 100% säker, så utgår den från någon form av sannolikhet. Och då utgår den inte från kanske svensk data i samma utsträckning. Så då, den föreslog en massa andra band ju, eller artister som inte var Lalle. Och sen är det klart att jag lyckades ju med vissa andra artister, men det är möjligt att Lalle var lite extra svårt. Funkade den bättre än vår förra poddinspelning i alla fall? Nej, det var ungefär på samma nivå, skulle jag säga. Nej, men jag hade en annan detalj som störde mig lite, som gjorde mig lite så kanske barnsligt tokig, att jag ville sätta på min ena son, han ville höra låten Thriller med Michael Jackson, och då kunde man inte på något sätt, jag kunde inte berätta för den att jag ville sätta på låten Thriller och inte albumet. Ah, så den satte igång albumet varje gång, och då började med en annan låt. Ja, och det är ju också intressant då, på tal om vad som kommer högst upp. Mm. Vet du hur Alexa funkar då till exempel? Amazons, går den efter Google-sökningar om man frågar efter någon information, eller går den efter Amazons egna? Nej, jag vet inte exakt hur den fungerar, men den är ju, alltså när man, om man ska till exempel, de exempel sett när man beställer produkter direkt från Alexa, så är det ju från Amazons såklart ju. Ja, det är intressant. Vi får se vart det leder någonstans. Vart du söker i allmänhet då på väg, och är det någonting vi bör ha koll på liksom? Så du är inte så jättemycket för framtidsspaningar, du gillar att optimera för nuläget, sa du förra gången. Men ja, för att, men finns det någonting som det är ju väldigt liksom svårt att optimera för en algoritm som inte finns ju nu. Mm. Och vi kan ju såklart sitta och spå om vad som händer i framtiden, och att röstsök blir stort i Sverige, ja, det är ju kanske ganska sannolikt. Men du kan liksom, att lägga massa resurser på det idag är ju, det finns ju garanterat bättre saker att lägga resurser på i dagsläget. Så här då, för Google ändrar ju sina algoritmer lite då och då, eller ganska ofta. Inte stora märkbara grejer, sa du förra gången, alltid, men ibland. Hur ofta ska man se över sin optimering bakåt i tiden, liksom gå tillbaka till gamla artiklar och gamla sidor för att se att de är aktiva eller aktuella för de algoritmerna som råder idag? Men det ska man ju helst göra löpande hela tiden liksom. Alltså det är ingen engångsinsats. Så vet man då till exempel att någonting har blivit viktigare. För någonting som har blivit viktigare på slutet och som jag tror då kommer fortsätta bli viktigt, det är ju till exempel hastighet och snabbt en sida laddar. Och där kommer ju Google, de har redan berättat, vilket är lite ovanligt, att de kommer med en uppdatering nu som har till kring det här, där de gör det ännu viktigare, framförallt att få mobila googlingar där Google tycker att det verkligen ska gå snabbt.
Och då, ja, då, så om man inte redan har gjort det, så är det ju läge att se över att en sajt laddar snabbt. Dels är det ju bra för användarna, men det kommer ju också kunna dels påverka din SEO positivt. Alternativt negativt kanske, framförallt om du är långsam. Ja, men det finns ju mer, jag tycker det kan vara mer intressant att titta på trender som händer. För det är ju en trend som händer. En annan trend som har pågått jättelänge, det är ju det här med lokalt. Att Google premierar lokala, vill visa lokala googlingar. Jag kan till och med tycka i vissa lägen att de har gått för långt, men och väldigt ofta idag när du googlar så får du ett lokalt resultat. Alltså .se och nej, och men att om du vad heter det, googlar på säg bank, så får du banker som ligger i närheten av där du är. De vill inte visa då liksom för breda nationella resultat, utan det är väldigt, väldigt lokalt. Och googlar du efter en pizzeria så kanske det är väldigt bra. Ja, då är det väldigt bra, men ibland kan jag tycka att de kanske går lite långt. Men oavsett så är det en trend, och den kan man utnyttja då såklart. Att man ser till att man syns på lokala sökningar och är medveten om det här. För att om jag googlar på någonting från här, från där vi sitter i Stockholm, eller jag flyttar mig till Örebro, så kommer jag med stor sannolikhet på väldigt många googlingar få ett helt annat resultat. Snyggt, ja, det där var bra tips. Men det är också en trend som har pågått. Så jag tycker kanske de är viktiga att titta på de här trenderna. För det är ju sannolikt att de trenderna kommer fortsätta. Än att försöka spå helt nya trender i framtiden. Och det här ryktet som går då, eller har gått ett tag. Att Apple och Google hör vad man säger i vardagen. Och man får träffresultat ut efter det när man väl söker senare. Så om man sitter och pratar om Nike hela dagen och söker efter skor då, att man får upp resultat för Nike. Är det någonting? Alltså, jag har ingen aning om de gör det eller inte, men det skulle vara lite läskigt om de gör det på något sätt. Ni har inte testat det någonting själva eller? Det är ju svårt att testa också liksom. Men det man vet ju att om du när du ser dina vanliga sökresultat på Google, så påverkas ju de av hur du har googlat tidigare och vad du har gjort innan. Det är ju officiellt öppet. Men det känns som att det är... Skulle du bli förvånad om det var så? Alltså, jag vet inte. Lite förvånad, för det är ju en så tveksam sak kanske integritetsmässigt. Om de inte gått ut med det på förhand att det är så här, så är det att det känns ju lite tveksamt. Men alltså att man kan också spekulera att det kan bli så i framtiden, om det nu inte redan är så. Men återigen, jag tycker att jag brukar ägna min tid till annat än för mycket spekulationer. Men jag upplever att spekulationer gör inte så mycket att man kommer framåt här i livet. Nej, det är ju sant. Men sitter inte du och spekulerar kring fotbollsmatcher innan? Jo, men jag kan hålla med om att, men då är det mer som en fritidsgrej, att det är en nöjesgrej. Ja. Jag tror att om jag hade varit fotbollstränare, vilket jag inte är, eller jag är det faktiskt för ett knattelag, men jag är inte det på riktigt så att säga. Men då hade jag inte ägnat mig åt för mycket spekulationer, utan då tar man ju det jobbet på allvar och försöker göra det bäst utanför de förutsättningarna. Men VM är på väg här nu. Vad har du för känsla? Alltså jag försiktigt positiv, men man är ju alltid överdrivet positiv med sitt eget lag liksom. Men det ska bli kul. Har du varit det? Överdrivet positiv för svenska framgångar i EM och VM tidigare? Men det blir man inte alltid det. Alltså det är klart, det finns, man är olika som person, men generellt sett, om vi svenskar skulle rösta på hur det skulle gå i Sverige, så tror jag att vi är överdrivet positiva. Jag tror det, om man är det där bronset varje gång man hoppas på? Ja, men kanske. Och nu vet jag inte. Jag är inte en spelande man på det sättet. Men jag tror ju att det spelas ganska mycket på att Sverige ska vinna matcherna i relation till hur sannolikt till exempel spelbolagen bedömer att det är att vi ska vinna. Och det finns en charm i det, såklart. Jag hoppas, alltså, även om vi ska möta Tyskland nu i kvalet som en jättebra motståndare, även där så hoppas jag och tror att vi kanske kommer att vinna eller i alla fall ta poäng, men rent krasst, det är inte så jättesannolikt. Du, vad är det som händer här näst på Pineberry då? Ni kör på som vanligt, eller? Ja, det är inget så revolutionerande som händer nu. Vi det här året ser ut att bli ungefär som alla tidigare år. Vi växer i stadig takt och det är kul att fortsätta växa. Jag hoppas vi kommer göra det ett antal år till. Mm, och ni har ju växt varje år. Ja. Organiskt också. Ja. Och ungefär med samma hastighet, så att jag hoppas att vi kan, och 2018 ser inte ut att bli något undantag, så att jag hoppas vi kommer kunna fortsätta göra det. Hur jobbar ni med försäljningen? Vi har ju säg inte bara inbound nu. Ja, men det är ju, när vi har lite outbound, men mest inbound, för vi jobbar, och det är faktiskt jag som gör en del av det, att vi jobbar väldigt mycket med att
marknadsför oss själva på ett sätt som gör att det skapas leads, så att vi får inbound leads. Självklart så jobbar vi med de här kanalerna som vi erbjuder tjänster inom. Vi jobbar mycket med SEO, AdWords och Facebook för att locka till oss potentiella kunder. Men vi föreläser mycket, vi har gett ut böcker som vi pratar om, vi gör poddar och så vidare. Vilket resulterar att vi får väl en, vi har väl ungefär en, säg, 50-60 offertförfrågningar som kommer in varje månad. Och det är ju kanske den viktigaste kanalen för oss. Men sen såklart, vi jobbar till viss del en del outbound också. Och det är någonting vi kanske historiskt inte har varit världsmästare på. Om man får säga det själv, så är vi väldigt bra på inbound. men har inte varit lika bra på outbound. Men vi försöker bli bättre där nu och jobba. Ja, och sen så när jag också hade lite strul med min sajt så frågade jag dig om hjälp. Och du la många timmar på natten då du mejlade mig med att hjälpa natten till. Natten är väl inget att ta i, va? Ja, det var väl runt 23-tiden var det. Okej, ja, det var det. Jag brukar somna väldigt tidigt. Men det var kanske... Du uppskattade att du låg i sängen och mejlade och kollade i Google Search Console åt mig där. Ja, console. Google Search Console. Vad säger jag? Control. Ja, exakt. Sorry. Väldigt bra gratisverktyg som kanske de flesta inte känner till. Många känner ju till Google Analytics som nästan alla sajter har, men Google Search Console är ett systerverktyg, också gratis, som kan hjälpa en ganska mycket. Så det är väl tips att man kan installera vid tillfälle. Kan du berätta kort och pedagogiskt vad det gör för någonting? Nej, men det håller koll på din sajt på lite olika sätt. Bland annat i ditt fall så berättar den ju för dig att det hade varit lite problem med indexeringen av den sidan. Så att då får du reda på att det här är någonting problem. Den kan även berätta för dig att du har blivit hackad. För den märker den oftast ganska snabbt. För den vill ju inte helst visa hackade sajter i sökresultaten. Så att det är liksom som ett diagnosverktyg på din sajt. Som blir bättre och bättre hela tiden. Och med tanke på att det dessutom är gratis, så finns det liksom ingen anledning att inte använda det. Och den är väldigt lätt använd för er som inte har koll på det där sedan tidigare. Så om jag klarar av det, så klarar ni av det. Så att gå in och kika där om det. Löste sig problemet först? Det är löst. Vad skönt. Ja, jag ska berätta efteråt hur vad fasen som hände. Mm. Men det är löst till 99% tror jag. Inte illa. Så ännu en gång, tack för den hjälpen. Och tack för att du tog dig tiden att vara här. Och kul med alla poddar som ni släpper också. Så gå in och lyssna på Sökpodden. Läs böckerna Guldläge på nätet och bygg en pengamaskin. Och gå in på pineberry.se och .com, eller? Ja, det är bara att fråga. Och gärna sökmotorkonsult.se som är vår blogg. Där har vi över 1000 blogginlägg nu under 10 år. Just det. Och där har ni en hel del gratisverktyg också som man kan ta hjälp av. Ja, och en gratis skola också om man vill. SEO-skola, men hellre vill gå den. Och alla företag som vill ha bättre synlighet på Facebook och Google, hör av er till Pineberry helt enkelt. Det låter bra. Du, tack så mycket Mikael. Tack Thomas. Vi stänger ner loungen här och så tackar vi för oss. Vi hörs. Ciao. Ciao.